Ni kanske märkte av Taylor Swift-hysterin när hon höll konserter här i Sverige förra helgen? Det gjorde SVT också, men på klassiskt SVT-vis. En snabb googling ger en svaret på vem det typiska Swift-fanet är, eller Swiftie som de själva kallar sig, och det är en vit millennial kvinna Vid lite mer efterforskning framgår också att hon ofta tillhör medelklassen och spenderar tusentals kronor på konserten. Men trots att fansen utgörs av nästan bara vita medelklasstjejer och att filmer och bilder från konserterna vittnar om att förortstjejerna befann sig någon annanstans de kvällarna så lyckades SVT hitta någon att intervjua som, eh, vad ska vi säga, passade deras agenda lite bättre. Jag heter Assia och jag ska gå på TV-swift på fredag. Speciellt då Um, att man kan typ, ja, ha en, en outfit som har i temat med Taylor Swift eller, no, eller sitt favoritalbum. och så vidare. Den svenska publiken kommer vara jättetaggade. Vi jag tror vi kommer skrika, vi kommer sjunga, med, vi kommer dansa. Ja, De väljer alltså att framhålla en enstaka tjej i muslimsk slöja som gillar Taylor Swift för att representera den svenska publiken. Men inte bara det. De gjorde även en uppföljning med samma tjej. Det står att hon för SVT fångade sina olika känslor inför, under och efter konserten, men det är oklart om hon får betalt av SVT för sin rapportering. Ja, SVT har ju uppenbarligen letat upp en swiftie som inte alls är representativ för den gemenskapen. Och det är ju såklart för att de vill visa upp en mångfald och en gemenskap som inte överensstämmer med verkligheten. Men framförallt vill SVT normalisera användningen av hijaben, den muslimska slöjan som kvinnor kan mördas för att de tar av sig i muslimska länder. Den slöjan som kvinnor kan mördas för om de tar av sig även här i Sverige på grund av den islamiska hederskulturen. SVT vill få den att bli som vilket plagg som helst som passerar obemärkt förbi för svenskarna, men det kan vi som folk inte tillåta. Den representerar islamiseringen av vårt land och idén om att kvinnor som inte bär den är horor.